Tjena allihopa! Välkommen till Mexikons måndag. Idag ska jag göra chili colorado. Nu kör vi. All right. Du behöver lite torkade chilis. New Mexico, California, Guajillo. Någon av dem. Även andra funkar bra, men New Mexico är faktiskt mina favoriter. Och de här hittade jag i någon affär här i Uppsala. Så det går att hitta. Men de mesta vet inte hur man använder det. Så det är enkelt. Man tar bort alla frön. Och gör det. Jag börjar med. Det är lite pyssligt. Men det är värt. Och de här chilis är inte starka alls faktiskt. De har en djup, rik smak. Utan starkhet. Så chili colorado är vad vi ska göra idag. Colorado betyder färgad röd. Och många kallar det här för birria nu för tiden. Men ni ska veta, birria är gjort från get. Eller kanske lamm. Men inte nötkött. Men så är det. Vi har högrev här. Den här var en 1 kilos bit. Skär upp det i 4 bitar och stäcker det på högvärmen. För att få en bra yta på dem. Så det här rätt kan man hitta på restauranger i Southwest USA. Las Vegas området var jag kommer ifrån. Och den är grym. Men det är säkert många namn. Kanske även barbacoa passar till det här. En barbacoa traditionellt när man gräver ner i marken någon kossa huvud. Och det gör vi egentligen idag. En barbacoa egentligen bara betyder barbecue. Men som sagt, det här är chili colorado. Eller birria om man måste säga så. Så nu lägger vi i lite lök. Jag använder silverlök. Det är den vanligaste. Med mexikansk mat ska jag säga. Men det spelar ingen roll. Gulök funkar också. Så lägg den i samma panna som du stekte köttet i. Och sen steker av det lite grann. Och så det svettas. Enkelt. Och sen vill man rösta chilis lite grann. Jag körde kanske 40 sekunder. Med lite vitlök där. Så röra om och om igen. Du vill inte ha dem bli svarta. Men ni ska lukta på det. De kommer att öppna upp på något sätt. Du vill ha lite av den olja som finns i en chilis kom ut. Och då blir de lite röstade och lite djupare smak. Sen efter typ 45 sekunder att steka dem. Sen lägger du det i vatten. Och vi ska koka dem. För de är fortfarande hårda. Och man måste blanda dem. Så bara koka dem i några minuter. Kanske, det går inte för långt. Kanske 10 minuter. Och jag har en lagerblad där också. Och du ser efter typ 10 minuter ska det vara mjuk så där. Och då är det dags att blanda. Och blanda allt. Lagerbladet med. Och var försiktigt här. Det kan lätt komma upp. Jag har gjort det här många gånger. Så jag vet hur det sprutar och plaskar. Sen efter det är helt blandad. Då ska man lägga köttet tillbaks i. Och sen ska man ha det low and slow.
i typ 2 timmar. Det är en köttbuljong. Sen ska vi lägga i lite oregano. Den där är mexikansk oregano. Lite mer mintsmak. Och spiskummin. Men lägg i inte mint med oregano. Det ska man inte göra. Det är inte så myntig. Det är oregano. Så där, det bubblas. Och man lägger en lock på. Man kan ha det på spisen. Eller ha den inne i ugnen vid 150 grader. Och det är vad jag har gjort, för jag behövde plats på spisen. Jag har också gjort mina egna flour tortillas. Och det finns en till video om det, om ni vill kolla. Så nu ska vi ha lite tillbehör. Vi ska ha ris och bönor. Och nu ska vi bara ta bort skenet på tomaten. Jag tycker enklaste sättet är bara ta min torch och brinner av det. Det är enkelt och roligt. Och vackert. Du ser, det är i real time här. Det tar inte lång tid alls. Sen är det bara att ta bort. Jo, det fastnar lite grann, men inte mycket. Sen ska vi ta bort alla frön och använder bara köttet. Och ja, det sprutar. Så är det. Det är olika det smäller man får ta i köket ibland. Det skadar ingenting. Så plocka bort alla kött och sen skär upp det i tärningar. Så här är början av bönorna. Jag hackade upp jalapeno, lagt den i olja med tomaten där. Mycket olja vill man ha, för att man behöver det när man lägger i bönorna också. Pinto-bönor ska man ha. De vanligaste i mexikansk köket, förutom kanske svarta bönor, men pinto-bönor är supervanliga. Sen kokar det inte långt alls, bara blanda och sen använda en gaffel att smasha dem lite. Då blir de lite krämigare sådär. Och gott. Och sen mycket salt. Bönor behöver mycket salt. Och de är klara. Sen ska vi köra riset. Samma sak. Mycket olja. Sen nu har jag använt schalottenlök. Du får ta vitlök eller vad som helst. Där är guajillo chili powder. Man kan använda bara paprika också. Och sen är det spiskummin. Så man röstar kryddorna i oljan i kanske 30 sekunder. Och sen ska man ta tvättade ris. Jag använder basmati ris. Sen ska man steka det med det lite grann. Och då blir kryddorna tillsammans med riset innan man kokar det. Och sen är det bara som vanligt. Lägg i jämna delar vatten plus en liten skvätt. Och mellan högvärmen tills det kokar. När det kokar, jag stänger av värmen. Lämnar locket på. Rör om en gång. Och sen lämnar det bara. Och det är alltid perfekt. Och riset och bönorna här är supervanligt tillbehör till alla mexikanska rätter faktiskt. Så du ser efter det varit 2 timmar i ugnen. Det bubblas fint så där. Och det är klart. Jag var så hungrig när jag gjorde filmen här. Så man tar ut alla kött. Tar 2 gafflar och shred it. Strimla upp det. Enkelt.
Ni kommer inte vara lika snabb som mig. Jag har mycket träning på det. Sen salt på köttet. Och det är ingen salt på köttet eller i själva chilin än. Det var första där. Så man ska reducera det lite grann. Jag tänkte bara lite. Jag har lagt salt i också. Och då smakar jag upp det. Och det måste man göra. Och salt måste man känna av själv. Det är ingen recept. Så jag tycker inte det. Jag har aldrig kollat på saltmängd. Jag alltid smakar. Se där. Alla vatten kokade bort. Jag blandar. Stäng av värmen. Och sen locket tillbaks. Och det ska vara klart. Så nu är det rätt konsistens som jag vill ha. Man vill ha det ganska rinnig. Och lite tjock. Men inte som vatten. Och inte som gröt. Sen ska vi lägga i köttet. Lägg den tillbaks. Och hela huset har doftade kanon i 2-3 timmar. Du ser här. Där är en riktig chili. Man behöver inga bönor. Så nu ska vi lägga upp. Lägg riset på. Det är ganska vanligt här också. Jag har en tallrik till tillbehör. Och en skål till chilin. Bönorna där. Där kommer chili coloradon. Och vad vackert, va? Är det röd? Är det brun? Ja, det är det. Sen toppa med rödlök. Faktiskt jag lagt på mer rödlök efteråt. Man vill ha ganska mycket tycker jag till smaken. Och en absolut måste. Cilantro. Koriander. Det behöver man också. Sen lite tortilla. Äta upp det. Så man bara tar en liten gaffel med chili in i tortillan. Kanske med lite ris och bönor om man vill. Sen äter man. Det är bra date night. Om det är en date tycker inte om att äta med sina händer och vara lite messy. Kanske det är inte rätt. Nu är det dags. Njuta. Tack för att ni kollade allihopa. Hoppas vi ses nästa gång. Ha det.